minut har ni spya i rummet, hej. Hej. Om någon minut har ni spya. Men inte har vi kan stänga rören bara. Ta in, Emil, ta in! Oh yeah! Smell it! Ta in, look at ta in! Oh, oh! Nej, det var vår mörsigt! Bad tone! Tätä mun aikaan! Vittu, toi oikeest sammus! Toi vittu sammus! Ei totta! Ei, tommo ta ei mitään! Toi vittu sammus! Me tommo ta ei mitään! Hans piirin asia! Ta ei! Mene sä, mene sä! Pakko kuvaa, pakko kuvaa! Pana på den! Täysin. Tämä on, nyt kan du nu börja. Är du ett CP? Tämä on monta happy joy är det? Det här är min tredje. Jaaa. Jag tog bara två som hände. Men jag på riktigt, jag kan inte tro på det. Lås inga dörr, jag kommer snart. Jag måste bara få runka den här bögen här först. Vittu, luktar spyor överallt. Vittu, det fokuserar inte. No voi vittu, det fokuserar inte. Ai, allt samma. Jag kan visa lite utsikter här. Här är en Karjala. Oh man. Fint väder. No. Hä? Iltaa. Hä? Kello? Vai klockan? Se on sitten. Se on 12:19. Tu kalle fakt. What the hell, dude? What's up, little fella? What's this the glass? Put a gun against his head. Pull my pull the trigger, now he's dead. Mama, life. I think I don't know what then. Inte heller. Here we see a rare Niels sleeping. Vet du varför jag dricker den? No. För det är en god morgon. Det går finnas en reklam för det här. Reklam? Ja. Så du sitter där, tar paketet, och sen ser du den där linen, och så lär du helt sådär nollat, vet du. Jag vet inte, det här blir cringe. Herregud. Vet du varför jag dricker det här? För att det är en god morgon. Här har vi en till fallen soldat. Så här ser det ut när vittu pojkar lever tillsammans. Det här är helt sjukt. Det är helt chill. Okej, vloggen, kolla på det här helvetet i ett rum. Vi har varit en kväll här. En kväll har vi varit här. Det här är helt hemskt. Och vi har inte ens varit här så hemskt mycket om man tänker. Och köket är det värsta av allt det här. Alltså fy fan, pizza på golvet. Det är inte något att vara stolt över det här. Och smörpaket har vi också. I thought I had it all together. But I was led astray. The day you walked away. You were the clock. That was ticking in my heart. Changed my state of mind. When love's so hard to find. Your feelings changed like the weather. Went from clear to gray. All that I would pay. How can I go on with a cup falling apart? Love's so hard to find. When someone's on your mind. Listen, baby. Your wish is mine. Åland Islands.
fick allt, jag fick allt på film. Bra, bra, riktigt fint, riktigt fint. Det är så som stannar här, säger jag. Lukas, det är bara ett cigarett. Ja, jag vet, jag vet. Satan. Lukas, inga lowrider. Nej, nej.